Välkomna till en ny vlogg. Är du taggad pappa på dagen? Nej. En bra start. Nu är det så att vi är på väg till någon outlet för att vi ska köpa pjäxor. För vi ska åka till Romme under nyår. Och det här är dag 5 på min vlogg. På min vlogg vecka. Då om 3 dagar så är det julafton. Och planer för idag är nu ska vi åka och handla pjäxor. Sen så ska vi julbaka. Det är typ det, eller? Vi tittar på oss. Har du sett dem? Nu är vi klara in på stadion. Och nu så ska vi åka hem tror jag, är inte säker. Vi köpte pixlar och stavar, hallå fokus. Det är så jäkla varmt så jag är röd i hela ansiktet. För det var svinvarmt där inne. Men nu ska vi åka hem eller vad ska vi göra? Ska vi åka hem? Vi åker hem och käkar rester. Och sen så ska vi julbaka. Nu ska jag och mamma baka. Julfeeling. Var är musiken? Så. Det ska vi baka. Så okej, vi ska då göra lussebullar, så vi håller lusskatter eller vad man nu vill kalla det för. Så vi håller nu på att leta på det perfekta receptet som vi ska göra, för vi ska göra på sirap och inte på strösocker. Så att, vi ska ha två lilla. Kan jag ta den här lilla biten och lägga ner? Den låg där. Ja. Saffran. Ska vi köra apotekets saffran eller ska vi köra Coops saffran eller Coops saffran? Kolla. Så här har jag aldrig sett. Annars brukar den bara ligga snyggt som ett litet paket. Ja, fancy. Fancy. Jag tycker ni ska köpa apoteket om ni. Eller vad tycker du Emma? Kolla, då slipper man bli kladdig om fingrarna. Titta. Jag häller bara ner det nu. Och så är påsen alldeles vit liksom. Så brukar det inte vara. Fancy. Mm. Det här, jag ska alltid köpa saffran på apoteket. Hjärtat är det. Om, det finns ju många apotek nu för tiden. Tanja. Hjärtat. 5 deciliter utav, och när man bakar så ska man alltid välja en mjölk med hög fetthalt. För det bästa resultat. Det jag har fått lärt mig utav kockar eller utav bagare det är att man ska alltid använda rumstempererat smör. För att hålla på och smälta smöret förstör så någonting i det hela. Så att bullarna blir torra. Så det är alltså smörets fel varför man får torra bullar. Ingenting annat. Mamma kollar ju då mycket på bakprogram och kockarnas kamp och allt det där. Japp. Ja, fast hon inte lagar så fancy mat så. tre och en halv. Nej, la upp sirap i deciliter mått. Det går inte så bra. Nej. Så, och sen. Ser du bubblan? Precis. Ej, jag fick exakt på sträcken. Kolla. När jag sett på morgon-tv när de bakar. Då har de tagit sån här varmt smör. Och så har man jobbat in det i degen efteråt. I själva mjölen. Men vi läser väl och gör som de. Hur mycket mjöl stod det? Och det är 13,5 deciliter. Lägg på en till sån där upp till 600. Sådär. Toppen. Toppen. Tänder vi nu. I'm with you, baby.
låtit den här, oj vad stor den har blivit. Nu har vi låtit den jäsa i lite mer än en timma. Och nu så ska vi börja knåda. Kolla. Mamma stod och liksom tryckte med kaveln på våra saker, eller våra bullar som höll på att jäsa. Men ja, vi glömde ställa smöret i rumstemperatur som man ska göra. För att vi ställde in det och vi hade rumstemperatur. Och sen så bara kom vi på i sista sekund, bara, men vi gör bullar och då glömde vi ta fram det. Så att nu står jag här och mjukar upp det lite så att vi ska kunna bre ut det enkelt på degen. Så där, nu ligger alla våra bullar och jäser. Här har vi dem. Här har vi dem. Och här har vi dem där. Så nu ska vi bara låta det där jäsa, sen så ska vi in med dem där.